UPFTU eller UPFLDA i matet 2C. En forskare väljer slumpmässigt ut några päron från ett genmodifierat päronträd och väger dem. Och som ni ser här nu, ni ser hur mycket de väger. Beräkna medelvärde och standardavvikelse för detta stickprov. Så istället av ni gör en och en, det här är med miniräknare, så jag ska visa hur man använder miniräknare. Så jag ska ta fram min skärm. Ursäkta om jag ska göra så sakta och så här från början. Så därför, ja, man vet aldrig vem som tittar. Så jag hoppas ni har förståelse, de som tittar hela tiden på mina genomgångar. Okej, 10. Ska vi titta på stat. Så meny är det stat redan, så exe. Så kommer vi till den här. Vi behöver bara list 1 den här gången, så skriver jag allting. 145, 176, 123, 132, 196, 171, 169, 117, 154, 146, 165, 151, 156, 129, 160. Och det är 15 stycken som vi har. Ska vi titta först hur många är det? Vi ska kontrollera om vi har gjort 145, 176, 123, 132, 196, 171, 169, 117, 154, 146, 165, 151, 156, 129, 160. Det var sant. Och så nu ska vi kalkylera. Vi behöver ingen graf den här gången, så det kalkylerar vi. Så vi tar den här. F2 är en knappar. Så väljer jag en variabel, alltså F1. Som ni ser här nu, så har jag 152,67 om man vill använda den där. I en bok så har de använt, ska titta, 10, medelvärde 153, som ni ser där. Men jag skriver, medelvärde x bar är 152,6666 eller ungefär 1,53 gram pratar vi om. Det här är vår A. B. Forskaren uppskattar att det finns cirka 400 päron på trädet. Och då, vad ska jag göra nu då? Jag ska ta fram bara 2-6 stycken där. Jag ska ta fram min medelvärde. Så ungefär det. Så multiplicerar jag det med 400. Så enkelt är det. Så jag tar fram menyn och run där. Så har ni 152. 6666664 stycken, en till, såg jag där. 6 stycken ska det vara. Multiplicera med, hur många är de? 400. Som ni ser här, det är 61066. 61066 gram. Om man vill omvandla den till kilogram, så ett kilo är lika mycket som 1000 gram. Varför vill jag göra på det här sättet? Därför jag vill bli av med gram där. Så nu har jag bara 61000 dividerar jag med 1000. Så har jag 61,066 kilogram. Eller bara 60. Er bok har använt 60 kilo, va? Okej. 60 kilo. Men jag skriver 61 kilo. Därför är det den som jag vill. Men ni får skriva 60 kilo enligt boken om ni vill. Men jag väljer att skriva 61.